Då tänkte jag att jag ska presentera odlingen för er. Och jag hoppas att vi kan ha ett litet samtal. Jag rasar igenom de här bilderna. Vi känner inte varandra. Jag heter Gun Pettersson, jobbar på K3 och är konstnär. Rörlig bild är egentligen min bas. Det finns liksom tre element i den här presentationen, och det är dels mina konstnärliga arbeten, och sen är det designprocesser och någonting som kan liknas vid produktutveckling, har det ändrat vid, ska vi säga, i slutet av det här. Och det finns också en berättelse, och den första bilden är liksom utgångspunkten för den berättelsen. Och hela det här odlingsprojektet startar alltså när jag träffar min svärmor, Kim Momoyama. Och detta är 20 mil norr om Tokyo. Hon är lantbrukare. Lantbruket är flera generationer, och man bor också över generationsgränserna, och man har varit självförsörjande. Och bovete är ett av de saker hon odlar. Den där resan, då hade jag min mamma med mig, och min mamma hade sina mandelskorpor med sig som hon alltid har när hon går på ett besök, nästan. Och svärmor har då en annan sån där grej som hon har med sig, och det är bovetenudlar. Så det hände någonting där mellan min mamma och svärmor i det mötet med maten då. För de har ju, ingen av dem kan, att de kan inte varandra språk. Och det kan inte, jag kan inte heller japanska. Och efter det där mötet med de två så tyckte jag att, ja men, alltså det där var ju faktiskt rätt häftigt. Tänk om, kan jag utveckla det på något sätt? Kanske det var ett sätt för mig att få närmare kontakt med svärmor. Så här är lite tillverkning av dessa mandelskorpor, och här är tillverkning av bovetenudlarna, soba-nudlar, som är en nationalrätt i Japan. En väldigt traditionell rätt. Inget exklusivt alls från början, men nu har det blivit någonting som är exklusivt. Kin heter svärmor. Hon går in i sitt gamla hus nästan varje dag och tillverkar de här nudlarna. Så det är färska nudlar det handlar om. Det är ett så traditionellt hus där man har golv, markplan, där djuren var och köket, och sen går man upp till själva hus, sovrum och vardagsrum. Vi ska återkomma till de här nudlarna lite senare, men i vart fall när vi kom hem från resan så gjorde jag en trekanalsinstallation som var som en, ja, en matlagningsvideo helt enkelt, eller film där recepten, och den tredje handlade om deras möte då. Sen efter det så började jag att samla hennes berättelser rätt mycket, så inriktat på alltså fakta och kunskap kring själva odlandet av bovete. Där uppe på kanten ser man början till ett fält. Det är ju alltså en ört. Det är min man som översätter, och detta blev också något intressant.
i den här översättningsproblematiken att jag formulerade frågor som han var tvungen att översätta. I ett vanligt samtal så översätter man inte gärna. Det uppstår inte, utan man gör en liten resumé möjligtvis i slutet. Men här var det tvunget att vara exakt. Och då hände ju också, då fick jag ju mycket mer kontakt i. Hon har en maskinpark då som är för ett mindre jordbruk. Det är inte helt ovanligt i Japan att man, det finns ju såklart storskaligt jordbruk, men det är rätt vanligt med att man har mindre arealer och maskiner som är mindre. Och det som sista gången jag liksom intervjuade henne, så det som jag bär med mig som är viktigt är att dels hur hon då kan backa tillbaks och beskriva hur det gick till innan konstgödseln började, alltså hur gjorde man då, och den gemenskap hon beskriver, man var tvungen att hjälpas åt i byn och det var organiserat. Så där har vi också liksom någonting med kommunikation och utbyte och göra tillsammans. I samma veva så flyttade jag från Stockholm med min familj och ut på landet. Jag har inte haft tidigare någon relation till på landet. Vi hamnade där för det var billigare att bo. Men då tog jag tillfället i akt och tänkte att ja, man kanske skulle prova att odla det här bovetet. Då. Mm. Så det här är från, vi lånade in mig hos Mandelmans trädgårdar som är en restaurang, café och försäljning av grönsaker. Det var Linnéåret och då såg man, tyckte de och museet i det här utanför Simrishamn att ja, men varför inte odla bovete? Linné pratar om att när han kommer ner till Skåne så lyser de vita fälten i. Och det slutar man att odla på 30-talet när konstgödseln kom fram, för att bovete har inte varit något som är attraktivt i vår kokonst. Det var gröt serverat med öl i vår kultur. Det här gjordes för hand. Och vi kunde inte riktigt liksom bereda det hela hos Mandelmann, utan vi körde hem skörden på flak och höll på hemma och ta rätt på det. Det blev av naturliga skäl inte liksom någon höjdare produktionsmässigt, utan det var verkligen försöksverksamhet. Nu visste vi inte riktigt liksom hur vi skulle ta hand om det här, för det är ett hårt skal på det här bovetet. Så ja, hur gör man för att få sönder det? Det blev ju hela familjens projekt det här. Och hitta på olika lösningar. Men så så hade jag samtidigt parallell kontakt med, alltså det här med bovetet är ju en del av ett större intresse av odling egentligen, även om jag jag är en stadsmänniska från början, så har jag det här intresset och har
tänkt mycket på varför ser landskapet ut som det gör nu? Vad är det som bestämmer? Och syftar ju då på politik och ekonomi. Tänkte att kan man liksom komma in och operera i de här sfärerna på något sätt. Då kom jag i kontakt med ett program som heter LEADER, en EU-fond eller ett sätt att fördela pengar i samband med landsbygdsutveckling. Jag hade varit i kontakt med dem tidigare för vad det gäller kulturprojekt och konstprojekt, men där var det inte, det var svårt och trögt och svårt att tänka samtid i de här sammanhangen. Så jag gav upp det, men blev närmast inbjuden från då en annan ingång, och det var att man saknade projekt för jordbruket. Det är varmt. Jättevarmt. Ja, jag tror det. Det luktar. Men ska jag ställa det så kan vi ju kanske ta... Ja. Om jag ställer det här. Ska jag ställa det här? Eller ska jag ställa det borta? Hur så? Men kan det inte gå där? Det är som en grytlapp. Ja. Den blir inspelad. Ska vi göra så? Mm. Det finns tallrikar i den där påsen, kommer jag tänka på. Gå. Den här LEADER, är det ett existerande projekt som skulle inte tid? Det är... El-projekt. Nej, det är ett system att fördela pengar på, ja, som handlar om att man... Att, engagera folk i att skriva de här profilerna för vad medlen ska gå till. Mm. Det är oftast tre parter som krävs. Mm. Man har någon privat, någon offentligt, och sen så är det någon aktör då, något annat slag. Och sen så är det, att det är små grupper. Och i de här grupperna så måste det vara konsensus om vad det ska bli för någonting för de här pengarna. Det räcker med att en avviker så funkar inte det. Så att de kan tendera att bli rätt konservativa, men är det rätt folk, rätt grupper, så kan det bli spännande. Mm. Mm. Det var det som det jag syftar till. Jag såg båda sidorna där. Mm. Det LEADER-programmet som är i Ystad, Simrishamn, ja, Österlen, det är avslutat en sån omgång och en ny startar nästa år. Mm. Och så då håller man på väldigt länge och formulerar sig kring vad det ska, medlen ska riktas. LRF har varit en viktig part, så att olika delar av LRF är liksom också här med Malmö stad, ja. Så är LRF involverade, och då är det Söderslätt liksom. Ja, det ju, just det. Det är ju väldigt olika folk i staden och Söderslätt. Ja. Tack. Så den samarbetspartner jag hittade för det här var Hushållningssällskapet. Tack. Som ju är en gammal organisation som driver utvecklingsprojekt. Och en medlemsorganisation. Mm. Men den har inte, den är lite annorlunda än LRF. Den har inte så lönsamhetsperspektiv. Nej, nej, nej. Det är mer forskande. Mm. Men jag förstod inte, samarbete. Så då var samarbetet initierat med... När jag fick kontakten med LEADER så tyckte hon att det här är en jättebra idé. Min fråga är, varför odlar man inte bovete nu? Kan man inte göra det? Hur kan vi göra? Ja. Och då var jag tvungen att ha en samarbetspartner. Precis, och det blev Hushållningssällskap. Hushållningssällskap. Ja.
Och jag var den tredje partnern var ju högskolan i. Okay. Jag, alltså jag fick, skulle ha någon finansiering bakom mig. I. Mm. Och sen är det en knepighet med LIDER-projekten, det är att du får inte pengarna förrän projektet är avslutat. Ja. Okay. Så att det betyder att man ska ha rätt starka finansiärer som kan hålla det här. Men det handlar ju om att man, vad är svenskan, committed, att man får ge sig hän till det, man får ge sig till det här projektet och visa att man står upp bakom det, för att det kommer ta så lång tid att man eventuellt får pengar tillbaka på fram. Alltså. Man kan säga att den potten gick till hushållningssällskapets alltså försöksodling, alltså av det här fältet i princip. När var det? 2013. Så det var ett år? Ja, det här. Ja, precis ett år. Av naturliga skäl också. En av aktiviteterna var, målet med projektet var att se om det gick att odla, och min uppgift var att hitta odlare. Hushållningssällskapet skulle se om det gick att ge, alltså rent tekniskt hur det fungerar. Jag skulle se om det fanns intresse och koppla odlare med livsmedelsproducenter och uppskatta intresset, alltså konsumtionsbiten. Vi gjorde sådana här fältvandringar med odlare som var nyfikna, och det är ekoodlare. Det är, som jag förstår, kanske mest de som är intresserade av alternativa nya grödor. Och det är också av det som konsumenterna kan vara intresserade av. Alltså den medvetna konsumenten vill, är intresserad av ekologiska produkter. Från där lokalt, eller var kom de ifrån? De kommer runt omkring från syd, från mitten av Skåne ner söderut. Fast man kan, det är lite absurt, för de som är mest intresserade är ju av de som har sämst jordar. De är intresserade av förändring. De som har den där feta åkern och den stora arealen, de har sitt på det torra och behöver inte förändra. Och då, där hade vi lite problem i projektet, för att det finns så bra jord där det här utspelar sig. Men längs med kusten och i mitten av Skåne skulle det kunna vara intressant. Det var roligt att kunna plocka upp kunskap som det här är, om vi säger att det slutar på 30-talet. Någon hängde kvar och odlade bovete för fågelmatens skull. Men det är ju en generation som är på väg bort. Så man fick verkligen, man fick nysta för att få fatt på informationen. Men Kalle där i svart, han var ansvarig för genomförandet. Och han hade varit med och odlat. När vi träffades första gången så förstod jag att han var väldigt skeptisk. Ska det vara bra för mig? Men nu så odlar de själva det här. 2014 så de som, några av de som själva var, alltså de som jobbar på hushållningssällskapet har ofta gårdar själva. De har tagit upp odlingen på eget initiativ. Vi kom fram till att strängläggning, alltså ungefär samma hantering som rapsen, fungerar. Alltså behöver man inte någon annan maskinpark till själva den delen. Så
det gick väldigt bra, fick väldigt bra resultat. Så var det något du undrar över där? Ja, det var en sån högstubb, eller? Ja. Det är sån. Ja, och då kan det ligga och torka, och det som den stora bladmassan försvinner ju då. För det blir för mycket i tröskan. Men jag tänkte när och hur länge? 8 månaders tar det från sådd till tröskan. Och du som har sår i? Precis efter frosten. För det är väldigt känsligt för frost. Mm. Men väl nere i jorden så liksom bara poff flyger du upp och hinner före ogräset. Därför är det tacksamt, liksom. Bra, när man inte har pesticider. Ja. I samband med det här, genom hushållningssällskapet, så kom jag i kontakt med en massa situationer som jag inte hade eller kontakt med folk och med odlare, och kom i situationer som jag aldrig skulle kunna tänka mig. Jag stod till exempel på Borgebydag, fältdagar, som är en jättenordisk mässa för jordbruket. Det är liksom stora maskiner, det är odling med GPS, och det är, ja, där hade de odlat upp en bit bovete. Det har ingenting med maskinen att göra som är bakom. Mm. Men det var intressant alltså bara den stunden man mötte människor där och kunde liksom demonstrera vad är bovete och få frågor. Få veta vad det är för frågor som är viktiga för odlarna. Du sa att de hade odlat upp, men det var en del av ditt initiativ. Ja, alltså från mig och hushållningssällskapet så deltog vi i den här mässan, och då fungerar det på det viset att de i förväg odlar upp bitar, alltså demonstrationsodlingar. Så hela mässan är ett gigantiskt fält med olika sorter och försök, förutom maskinerna. Och här är bara det där att visa att det ser ut så här. Och man använder kross, och man använder flingor, och man använder mjöl. Sen hamnar jag också i andra situationer. Det här är en skördefest. Svenskt torp. Det var också ett annat försök att ut och delta i aktiviteter där jag kunde möta människor som hade berättelser om bovet och hade kunskap om det. Nu säger jag att det här är en bild i fel ordning, för nu kommer det här ett annat område som jag förstod var intressant för bovet, och det är biologisk bekämpning. Och man kan använda bovete för att det har en så lång blomning så att det är vissa insekter som attraheras. Och kan till exempel något man har problem med när man odlar kål, så kan man få en liten insekt att hålla till där och flytta sig till kålen. Men nu tillbaks till här. Svenstorps skördemarknad, där jag försökte fånga in berättelser kring bovetet. Och gjorde det som en liten sån kampanj, och har liksom fört fram det här bovetet på Österlen, som det är också namnet på projektet som sorterar under odlingen då. Och det kom många minnen då från tråkig mat som man hade fått baserat på bovete, eller tvärtom. Folk saknar sina soppor och grytor i Polen till exempel. Och i samband med detta då så började jag samla på recept, så
Jag har en receptsamling som då är knuten till berättelser kring bovete. En av de där under 2013, en av fältvandringarna, en av aktiviteterna då som ingick i projektet, var fick jag hade en icke-nytto inriktning. Det var helt enkelt en performance där jag bjöd in tre tonsättare och performancekonstnärer. Kent Tankgren, Leif Elgren och Amit Sen, och bad dem göra någonting under, alltså ramen var att det var en fältvandring. Jag gjorde själv en del som hette Fältköket, som är det där tältet där borta. De här konstnärerna brukar hålla mycket väsen, så i min förberedelse ingick det att kontakta alla de som bodde runt det här fältet och säga att det kan komma att bli besvärligt, det kan komma att bli väldigt hög volym. Jag drog el och höll på, men de beslöt sig för att använda dragspel. Så det. Men resultatet av det där kontakten var att alla som bodde där kring, det var ju de som kom. Och där var ju också några som hade koppling till odling av bovete. Var det Leif? Ja. Ja. Du håller på med ljud. Och de gjorde en vandring längs med fältet och drog sig upp i ett älgtorn. Heter det det? Nej, jakttorn. Älggren. Vad är det för stycke som man spelade? Det var improvisation med dragspel och trumpeten. Och sen har de ju ett rörelsespråk som på något vis handlar om kontakt med någonting. Lena var där. Och hur länge pågick det? Alltså de... Jag tror att deras vandring tog 20 minuter. Sen försvann de bort i... Fjärra. Här är köket. Som är byggt på ett släp. Och där serverades då nudlar och skorpor. Och ett bröd som en tonsättare som heter Ann Rosén har utvecklat. Hon är med i receptsamlingen. En annan kontakt som jag har fått, alltså de här aktiviteterna blir som en karta av olika ingångar där, i mitt sökande, där jag använder bovetet liksom som bärare, och sen låter jag ju mig med hjälp av bovetet föras hit och dit. Ett dit är en hembygdsförening som råkade ha en sån här kvarn. Jag sa ju att det var problematiskt med att krossa bovetet. Och det visade sig att Lantbruksmuseumet i Hammenhög har en sån här kvarn. Så det är den vi sen har jobbat med. Och jag kom i kontakt med då ett helt gäng folk som intresserar sig för sådana här saker. Och vi löste en gåta som har varit för Brösarps hembygdsförening, där som har många år odlat bovete. Alltså som visningsodling, men inte vet att vad var det där för en kvarn? Och hur gör vi med det här? Så vi har
nu tillsammans kommit på hur det fungerar. Så vi krossar det med den här gjutna kvarnen och vi siktar bort skalet. Och sen, och det finns olika modeller på den här kvarnen. Folk har liksom kontaktat mig sen och sagt, ja men ja, vi har en sån här kvarn. Den, kan det vara en bioretika? Men efter man maler så, eller krossar det, så har vi nu en... Alltså en kvarn, en modern, som man bereder mjöl i, med små stenar. Det blir stenmalt. Sen... skalet... går att göra kuddar av. Vanligt i Asien och i kretsar som håller på med fysioterapi. Det är inte den man brukar värma, utan det är den som liksom stödjer nacken för att formen hålls. Liksom. Parallellt har jag hållit på och liksom fridit och vänt på det här på andra sätt i andra sammanhang och gjort utställningar på den här tematiken. Och här, det är Örnsköldsviks museum just nu, där temat var Norrland, alltså begreppet Norrland. Och då provade jag, men om jag liksom helt fräckt bara kommer dit som jag är med det jag gör, och vad händer då? Och i recensionen så är det något så här... ja, så ska man komma här och komma. Gör sig vännerna från Skåne sig breda igen. Ja. Men det som är i... jag har gjort någon sorts färganalys där jag håller på att snöa in på. Själva bovetet, växten, har en fantastisk färgskala i. Från det här röda, gröna. Den vita blomman. Och innehållet i det här, alltså det är kuddar nu med skal i. Det du frågade om, Veronica. Och pilen och skylten med pilen där, det är ju från de här fältvandringarna så hade jag ett väldigt sjå. Alltså hur hittar man till en åker? Då hittar man till ett fält. Så det var mycket med ut och markera. Så jag har ju pratat väldigt mycket om processen och dokumenterat från alltså sådd till skörd. Och förmedlat den här alltså berättelsen om kontakten med svärmor. Det är ju det som jag har hållit på att hantera. Då. På olika sätt. Ett tag var jag så fascinerad över överhuvudtaget det som händer. Så det var ju i processen lära känna var befinner du dig när du är ute på landet. Alltså varför jobbar man även på natten? Alltså dessa skördetröskor som löper över åkrarna. Så jag filmade även bovetet på natten. Sen senaste den här sommaren så har jag blivit inbjuden och börjat jobba med grannbyn som heter Gislöv då, där det finns ett byggnadsvårdcentrum där man också är intresserad av alltså byggnadsvård, men också ett perspektiv på alltså landskapet. Hur har det sett ut? Hur ser det ut nu? Alltså kulturhistoria.
jag gjorde en visningsodling där, och där finns det är lite, som ett litet kunskapscentrum, förutom att det är alltså företag som etablerar sig kring det här. Så jag har tillgång då till deras föreläsningssal och får lov att använda en bit av den här storbunden Gislovs åker och försöker nu att kanske jobba lite mer med honom och se om han kan vara intresserad av honom. Vi vill ju se ut över ett större fält. Men målet i den där kontakten med svärmor, här hade jag någonstans ett plank som följde processen under sommaren där jag informerade folk som kom till det här plats. Nej, det här är i Gislöv. Det här är i Gislöv. Mm. Jag var i en växtförsäljningsdel av det här byggnadsvårdscentrum, och så bakom häcken där hade jag min visningsodling. Och så deltog jag liksom på deras aktiviteter då för att också komma i kontakt med folk. Och det är mycket med den här maskinparken då. Ja, och i samband med detta så gjorde jag också fortsatte samarbete med en av dem som gjorde den här fältvandringen, Amit Sen. Så vi gjorde en konsert. Vi byggde först instrument med kontaktmikrofoner där vi lät bovetet röra sig, och det, man kunde bygga ljudslingor av det där. Men själva konserten var... jag kan visa i slutet, jag har en liten sekvens från väldigt roligt. Det slutar med att kvarnen, vi mickade upp själva kvarnen och sen styrde mina rörelser Amits, det ljudet som hans cello genererade ut i högtalarsystem. Men jag har också det här produktutvecklingsspåret som nu närmar vi oss nutid. Och det är så att jag var uppe i Brösarp och blev inbjuden till matmässa av en granne. Jag jobbar ju väldigt lokalt och nära familjen och grannarna. Grannen är kökschef på Radisson Hotel i Malmö, och de har en profil som heter Brain Food. Man ska orka en hel dag på konferensen, och då ska man inte äta bullar och dricka kaffe utan någonting annat. Så jag stekte 900 plättar där under en dag, och Johan Lindeborg hade tagit fram några saker som var bra att kombinera med det här bovetet. Och vi fick otroligt bra respons. Vi hade en jättelång kö. Och efter det så blev vi inbjudna till en tävling som heter Matverk 2015. Där vi presenterar då nudlarna. Som ju är att knyta ihop den här berättelsen om svärmors nudlar. Så det vi presenterade för en jury där var soba-nudlar som var tillverkade på lokalt producerat bovete. Och så gjordes det en liten sallad också. Och vi vann och ska nu gå till riksfinalen. Så kan det gå.
Så nu så finns det liksom folk som kontaktar mig och vill, de vill köpa nublar, de vill köpa bovete, de vill plättar. Och jag vet inte riktigt hur jag ska hantera det. Vi hade, i vår research så tittar vi rätt mycket på det utbudet som finns i Japan. Hur ser det ut? Och så det var liksom, vi förhöll oss till, vi har tittat jättemycket på hur det fungerar. Och när det då togs emot här så ser man det som unikt, innovativt, kombinerat liksom lokalt och med intressanta influenser. Det är roligt med kontext, vad som händer när man flyttar saker. Här är bara några bilder från själva, alltså den processen att göra nudlarna på det traditionella sättet. Men då i produktutvecklingen, har du också tänkt på paketering? Ja, vi tog fram en förpackning. Mm. Har du någon bild? Nej, du kan hitta på nätet kanske. Här är lite hemligheten. Man ska knåda degen som en krysantemumsblomma. Alltså vända ihop den så att den får de här kronbladen. Och det ska man göra ett visst antal gånger och vända den ett visst antal gånger. Så. För bovete är ju glutenfritt. Det är inte, finns liksom inget som binder, det är svårt att få det att hålla ihop. Men det är någonting med den där rörelsen och, som gör att det fungerar. För nu är det här 100% bovete. Det man får ofta ute är 70, 30 eller 40-60%. Och jag hittar såna cup noodles, soba nudlar. Där finns inte boveten överhuvudtaget. Och det var svärmor som lärde dig den rörelsen? Ja, och inte jag, det är min man som är, står för hantverket. Om det är glutenfritt, så är det med protein? Det är bra med protein, bra med mineraler. Det är inte som liksom råg och... Men... Ja. Mm. Nej. Mm. Och så långsamma kolhydrater. Mm. Hur länge kokar de nu? En minut. Så det är ganska tjocka, va? Nej, det är orden. Det är en annan. Mm, det är på vete. Mm. Mm. Ja, och de serveras ofta på kalla, alltså du sköljer dem i kallt vatten för att stanna det, processen. Sen har man en varm soppa till. Mm. Och ofta, ska det vara lite fint så har man friterade grönsaker, räkor. Mm. Det kan serveras på miljoner olika sätt. Mm. Och kan ni se en liten snutt på den här filmen? Nu är ju ljudet katastrof, men bara för en känsla av, vi hade hemskt kul i vart fall. Det är en smedja som är väldigt gammal och den används, det finns en gästande smed som kommer dit med regelbundet, som man kan få saker gjorda där. Men vi,
Det blir liksom tre ljudkällor då. Dels det mekaniska ljudet, Amits live-ljud och det som är processerat, som är styrt av hur jag rör, vevar. Så jag tänker att att det för mig händer det något roligt när jag liksom går över de här gränserna mellan de här i de här sammanhangen, och att det är helt olika sorters möten och olika sorters språk, men ibland så möts de och då händer det något extra roligt. Och folk blandas emellan. Alltså man tänker på som hur kulturproduktioner brukar se ut. Så man befinner sig liksom i ett segment väldigt tydligt. Och det finns ingen beblandning emellan publikmässigt.